Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Per. Dagens film är A Fistful of Dollar. Filmen i korthet. En mystisk figur, mannen utan namn, anländer till småstaden San Miguel som styrs av de rivaliserande smugglargängen Rojos och Baxters. De parasitiserar stadens ekonomi och sätter skräck i invånarna. För att tjäna pengar så spelar han gängen mot varandra med sin list och snabba revolverhand. Ja, men det är bra summerat. Det är ju snyggt hur det är filmat. Speciellt när man liksom ser inzoomningarna på de olika skurkarna och dels karaktären som Clint Eastwood spelar. Den enda negativiteten som jag skulle kunna säga med filmen, det är väl ljudklippningen. Men det var väl svårt att göra på den tiden, och som du sa tidigare att det finns säkert bättre restaureringar av den här filmen. Ja, ljudkvaliteten går lite upp och ner. Och typ 2/3 genom filmen så sjunker ljudnivån ganska rejält. Återställs ju efter en stund, men alltså det är ganska märkbart. Är alla röster dubbade eller är det bara vissa? Ja, Eller bara låter det så? Clint Eastwood talar ju för sig själv, men det är dubbat. Och det syns ju på hur de pratar också. Så den är inspelad på italienska och sen har det dubbats av andra människor. Det är faktiskt så att skådespelaren Bernie Grant gör rösten till 2 av 3 Rojo-bröder. Okej. Då gör han ett bra jobb, för de låter olika. Ja, det ser ju med inzoomningen här på folks ansikten. Det är en egenhet som Sergio Leone har tillfört filmningsstilen, som annars är i stora drag kopierad från Akira Kurosawas Yojimbo, vilket den här filmen egentligen är en inofficiell och otillåten remake av. Men den känns ändå unik. Av det som jag minns av Yojimbo. Ja, även om de har återskapat vissa scener ganska rakt av. Ja, men det är väl ungefär som Tarantino har liksom gjort engelska versioner av gamla japanska filmer. Men jag vet inte om han har fått tillåtelse kanske för just de som han har gjort. Ja, det har ju att göra med tillstånd. Som jag har nämnt förut så är ju Magnificent Seven är ju 7 samurajerna. Så det är ju en fråga om liksom vad man får göra och inte göra. Eastwood själv valde ut delar av sin kostym och köpte byxorna själv. Okej. Och jag har för mig att ponchon han har på sig köptes också på plats. Då filmen är filmad i södra Spanien. Almeria tror jag. Jag gillar hans utstyrsel faktiskt. Bra skådespeleri från han också. En lite kul grej där. Sergio Leone säger att Clint Eastwood har 2 ansiktsuttryck. Med och utan hatt. Ja. Och det var också lite det som var tanken med karaktären. Att han ska ha en viss uppsyn. Och det var också någonting som Clint Eastwood utnyttjade i det faktum att han inte är en rökare. Så han hade de här cigarillos i mun och hans påtagliga äckel för smaken bidrog till att han har sitt ihopdragna ansikte där. Det är ganska ikoniskt, hans ansiktsuttryck. Jag gillar ju också slutscenen. Den finns ju som lite grann av en referens till Tillbaka till framtiden. Ja, precis. De kopierar i den filmen. Ja, då får man ju först se när han heter Bill. Han sitter och kollar på film. Och sen kollar han på just den här filmen. Och så sedan så var det väl typ någonting som
Marty kom ihåg sen när han liksom, när det kommer till tredje filmen. Precis. Musiken i den här filmen är fantastisk. Jag älskar den här western-musiken med visslandet. Jo, det är härligt. Sen en annan detalj. Jag tyckte också den där, vad ska man kalla han som gjorde kistor. Han var härlig. Roll i filmen. Ja, dödgrävaren som är så entusiastisk för att få mera lik. Ja. Ja. Det var sådär. Ja, det var härligt. Och klockringaren. Fast han hade inte lika mycket screen time. Nej, det var ju egentligen bara när det var ringandet. Jag ska säga det att filmmusiken av Ennio Morricone som då går under namnet Dan Savio. Det är de här framträdande flöjterna då och visslandet och det här som är en speciell stil. Musiken spelar stor roll i scenerna för att scenerna anpassas till musikens längd. Det är ganska ovanligt. Jo, jag gillar också det här. De använder mycket när de drar ut en specifik not, en pitch jättelänge i vissa scener. Det gör mycket tycker jag. Titelspåret är baserat på Woody Guthries Pastures of Plenty. Känner jag inte igen. Amerikansk folkmusiker med mycket politiska texter. Jag störde mig mycket på dubbningen på barnet när han gråter efter sin mamma. Jag tycker det kunde ha gjorts bättre. Ja, det är väl först på senare år man har ens brytt om det här med barnskådisar och försöka få det på något vettigt sätt. Även om det är för att hans Clint Eastwood, vad heter hans karaktär nu igen? Han har väl ingen namn i det här? Nej, precis. Nej. Han är ju som... Ja, och i alla fall han. Främlingen. Han var ju väldigt listig och sådär. Men det störde mig så mycket att, om jag ska säga, de som bråkade. De där olika familjerna. Baxter och Roy, vad heter det? Ja. Men att de var så dum. Att de inte upptäckte hur han... Alltså lite senare så upptäckte ju Royos eller vad de hette. Och sådär, men... Det tog lång tid innan det blev något... Han råkade illa ut. Ja. Jag tror att de var bara blind över det för att deras fokus har alltid varit på att det är två familjer som bråkar. Så det första de tänker liksom när det händer någonting, ja men det är dem. Och så just att den här främlingen har ju satt upp det. Han vet ju hur han ska styra dem. Mm. Ja, men det var ungefär som jag skämtade liksom att de där olika gängerna de rullar dåligt på perception. Så det gör de upptäcker liksom inte dolda detaljer. Så det är väl en liten kul detalj. Ja, när han står runt hörnet med kvinnan i famnen och så huvudet hennes sticker ut på sidan. Väldigt tydligt att han står där. Ja, men jag tänkte om man skulle kunna gå in på vad är det som skulle kunna gjorts bättre och övriga tankar. Jag tror att de hade kunnat gjort dubbningen bättre på många ställen. Det tycker jag. Den är inte jättedålig, men ibland stör man på sig och då försvinner lite. Ja, men det är ganska tydligt. Om man jämför med vad man kan göra idag så är det ju inte samma nivå. När var den här kom ut? 64. Okej. Ja, men det var ju andra... Vad är det man säger? Ja, tekniken var inte ja. så utvecklad då. Ja, jo, precis. Jag tror ändå de hade kunnat gjort det bättre. Oh, ja. Men det kan ju, som sagt, det är mycket som kan vara anledningen. Det är ju tid och det kostar ju pengar och kreativa val. Men det är väl typ det. Jag tror det är det enda som jag har klagat på riktigt. Ja, men jag håller med dig. Det enda jag har klagat på det är ju ljudkvaliteten och så sedan dubbningen då liksom. Annars så tycker jag att det är en helt okej film. Allting är bra, allt ifrån filmmusiken till alla pistolljud. Även om det kanske var... Ja, förutom hagelbrakan där i slutet. Den lät väldigt tamt. Jo, men den är ju filmad från en annan tid och idag så skulle man säkert kunna göra det ännu snyggare.
Men annars har jag inget mer att tillägga. Ja, det har ju snackats om att göra remakes på de här. Men det har liksom inte blivit av än. Det talas faktiskt om ganska nyligen. Det var kul att se hur de skulle tolkas idag. Och sen gillar jag slutscenen där med när han spränger dynamiten och det blir väldigt rökigt. Han kommer igenom röken. Väldigt coolt. Jo, det var snyggt. Jag rekommenderar att se den här filmen om man inte sett den. Det gör jag. Sen en annan grej som jag sett är att man kan kolla på just de här 3 filmerna i olika ordningar. Med tanke på att det finns ju någon sorts tidslinje med just de här filmerna. Och då är det ju några som jag kollade på en video som hade sett att om man kollar efter tidslinjen så är det egentligen den sista filmen som egentligen är först. Om man liksom kollar efter vilka årtal det är. Okej. Så egentligen så skulle man kunna se den baklänges till första filmen. Så det går ju att kolla på just den här trilogin på olika sätt. Det var intressant. Jag ska säga att det här var ju första spaghetti western. Som är en lite speciell genre av film som ofta liksom gick emot strömmen vad det gällde de här mer klassiska westernfilmerna. Och ja, de typiska konversionerna och kunde vara lite mindre smickrande till den liksom historieomskrivningen som ofta var vanlig i den typen av film. Jag ska också säga det att då det är en remake av Yojimbo så blev det ju faktiskt en stämning. Och stämningen drog in mer pengar för Toho än originalfilmen. Jag tycker det var lustigt med just våldskulturen kring filmerna. Att jättemånga människor skjuts helt blodlöst. Men de kan slås blodiga. Ja, nu när du säger det. Jag har inte tänkt på faktiskt. Så jag skriver ner här Akira Kurosawas brev här. Signor Leone, I have just had a chance to see your film. It is a very fine film, but it is my film. Since Japan is a signatory of the Berne Convention to the International Copyright, you must pay me. Okej. Fair enough. Enkelt och kort. Men som sagt, det är många scener som är ganska exakt kopierade så. Har ni något mer att tillägga? Nej, jag är ganska nöjd faktiskt. Ja, men jag tyckte det var intressant att skådespelarna drog på sig hittepånamn som skulle låta amerikanska just för marknadsföringen. Och det ska ha gått riktigt bra också för att filmen drog in långt över sin budget. Drygt $225,000 i budget och drar in 19 miljoner. Eller 19,9 så 20 då. Ja, det är betydligt mycket mer. Eventuella idéer till nästa gång. Ja, se gärna en till sån här film. Ja, jag också. Så kan jag ju kolla på efterföljaren. Precis, vi har 3 stycken att avverka. Ja, jag tycker vi ser alla 3, eller talat. Ja, absolut. Ja, men tänkte om det inte är något mer så skulle jag kunna önska er hej och för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig.